Det var en väldigt upplysande upplevelse att vara med i Plats. Det väckte reflektioner i en själv som man nog inte funderar så mycket på tidigare. Ja, men någonstans, kanske i offentliga sammanhang, använder man sig av någon slags bild av vad det innebär att vara kreativ ledare för North Kingdom. Men det var, så det var ju obekvämt att lägga sig och vifta med benen och se gullig ut i princip. För det har man aldrig gjort på bild förut. Men det var ju också på så sätt att det kändes efteråt ganska befriande att kunna visa de sidorna av sig själv. Att, som ändå kanske är en del av mig. Det var inte bara clowneri framför kameran. Jag tyckte den bilden som hamnade på Skellefteå-tidningen på framsidan. Det var många som sa det. Ja, men, som kände mig som person som sa att ja, men det är inte så ofta man får se den person vi ser privat i bildsammanhang. Så det måste vara ett gott betyg, tycker jag. Jag tycker att det var en väldigt bra och intressant dag. Först den här föreläsningen med genusfotografen var ju väldigt viktig och intressant. Och så var den gjord på ett väldigt bra sätt, tycker jag. Den var inte så mästrande eller dömande, utan han tog upp lite problem som kunde uppstå och hur man kunde göra istället. Och sen så visade han upp exempel som var hämtade från verkligheten. Och det var ju både, ja, man visste inte om man skulle skratta eller gråta ibland. Och jag kan tänka mig att en del av de här bilderna hade jag säkert kunnat bläddra förbi. Bara i en vanlig tidning och inte tänkt så mycket på det. Men i sammanhanget som presenterades så insåg man hur dåligt det blev. Efter kampanjen så har jag försökt att ha en tydligare bild där när jag kom ut på jobbet. För att i mitt jobb så ska vi ofta skriva, fota och filma själva. Och om man ska göra allt det ute på plats så kan det lätt bli stressigt. Och jag tror att då är det lättare att falla tillbaka i så gamla mönster. Så det är väl mer det, att försöka ha en tydligare bild i det och att fråga folk. För att då också öppna upp för att då får personen en chans att säga nej, jag tycker inte det känns okej om det skulle vara så. För mig blev det väldigt mycket kopplat till mina döttrar och min rädsla för att de inte ska kunna välja hur, när och på vilket sätt de blir avbildade. Alla föräldrar vill det om sina barn, att de ska kunna bara vara sig själva. Så det kändes som en viktig fråga för mig och alldeles självklart att vilja vara med i det här sammanhanget. Det har påverkat mig väldigt mycket hur jag vill bli porträtterad och avbildad. Det jag tyckte det gav mig var ju ett verktyg att kunna sätta emot i en situation och föreslå att ja, men vi kanske ska göra på ett annat sätt. Kampanjen har väl egentligen inte ändrat hur jag ser på tjänstetyper. Däremot har jag blivit mer medveten om att folk kan uppleva det väldigt olika. Det som en person tycker är en väldigt neutral situation eller bild kan någon annan tycka är väldigt märklig och obekväm. Och det försöker jag med mig.